hade ett ganska bra försvarsspel, tycker jag, under matchen igenom. Fick jobba hårt. Första halvlek hade vi så korta bollinnehav så att vi kom inte ur position i försvarsspelet ens en gång. Så, att vi var ju samlade väldigt mycket. Men vi hade 33-34 minuter innan vi hade ett anfall som var igenkänning på. Det vill jag säga. Men vi försvarade oss väldigt bra. Som jag sa i min intervju där att planen är väldigt dålig. Det är klart att då gynnar också försvarsspelet. Och vi fick ta den typen av försvarsspel som fight, kamp. Det är i det här läget var ganska gynnsamt för oss. Det här läget som vårt lag har varit de senaste dagarna. Andra halvlek var det bättre i bollinnehavet. Vi fick mer tiddling, höll i bollen lite. Släppte inte iväg den som ett brödande skjut utan höll i bollen. Och vi fick ett annat, några bättre perioder i vårt anfallsspel utan att det där riktiga flytet som vi ville ha, vilket är svårt som sagt, de var speciellt mycket. Vi kvitterade snabbt efter, vilket var bra. Bra på gästen, bra uppfattat. Sen har vi ganska länge. AIK har en 10 minuter, 75-85 känns det som när vi går fredag och så kan det vara en bra räddning. Sen kommer vi igen sista minuterna och svarar lite fram och tillbaka känns det som en utgång. Totalt sett är vi nöjda att vi tog en poäng mot ett tufft motstånd och ja, vi kom igen efter söndagens match. Tack Pelle, din intryck Andreas. Tack, vi är väldigt besvikna. Det är derby, vi vill vinna förstås. Så att en stor besvikelse, en frustration i kroppen. Man känner det känns rent ut sagt olustigt att lämna planet och inte vinna här på hemmaplan. Så är det. Hade vi släckt lamporna så hade det varit novemberpåsan känns det som. Utifrån hur planen såg ut. Vi skapar en del chanser ändå. Vi skapar Djurgårdens båda chanser också. Nick i stolpen av Pertan och ett självmål av Pertan. Så att det är det Djurgården har idag. De har ett avslut. Det fixar vi åt dem på mål. Vi upplever att det är ingen derbytemp, inte i den första derbymatchen på Tele2 eller i den här. Det är som ingen intensitet. Jag saknar derbyglöden på något sätt. Och det får vi ta på oss förstås som det är. Vi måste stå för kvalitet när vi möter ett lag som ligger rätt i positionerna och som är nöjda med en poäng. Men det är klart, när man möter ett lag som är nöjda med kryss i derbyn så är det frustrerande att lämna med kryss. Tack! Tack Andreas. Frågor? Andreas, du klankar ner på intensiteten och ser om kvaliteten. Ja, det är ju ibland i derby kan det gå ihop. Faktiskt. Att man får både intensitet och så går det upp lite grann. Men det blir som, det tar någon sekund extra i bollbehandling och så. Men det är ju matchen, då kan man ju öppna upp matchen och bara köra istället så det händer någonting. Men det är som 1-1 jassa och så åka hem och så blir det derby också. Hur mycket påverkar planen då? Alltså, svårt att... Jag snackar om det här är ju bara bullshit för mig, det är bara en gissning. När jag skulle tippa att vi tappar en, precis som om vi har som på Tele2 så skapar vi en 3-4 rena målchanser till på det sättet som om planen är dura. Så som vi gör målet att träna igenom och sen hitta fart där det får man så köra. Så att en boll studsar, Henok får liksom, han vänder inte lika smidigt. Så att ja, då åker vi rakt igenom som vi brukar göra. Ja, så ruggigt frustrerande då, det är er hemmaplan. Ja, det är det. Tog ni an den här matchen på något annat sätt än ni gjort de tidigare, skulle säga, fyra matcherna som jag spelat? Ni kändes extremt disciplinerade och kompakta i första 45 för fall. Som jag sa innan så tappade vi bollen väldigt tidigt i vårt anfallsspel. Så vi kom inte upp med laget på det sättet. Det är ingen avsikt att tappa bollen i sitt eget anfallsspel. Vi har ju ett lag som... Så åtta spelare kommer från 2013, de kommer till klubben 2013 när vi ser honom. De har inte spelat många där, de blir ganska oerfört där vi har på det sättet. Och vi tycker jag är helt själva. Men däremot så är det ju bra på skolan som du säger. Vi har inte med kommunen, det är inte många chanser med oss i den fasen, i första hand. Vi har tagit sig lite mer och då blir det lite mer lägre, men det är en tryck som jag sa, runt fattningen och så. Men vi tog inte oss an för det finns en fokusering runt själva prestationen överhuvudtaget som är lite högre med ett värde kanske. Men vi är inte liksom, pratat om att nu ska vi försvara oss naturligtvis. Det är inga ambitioner.
man heller. Har vi fler frågor? Pelle, du pratade om Tibbling efter paus, att han blir mer bollvårdande och så. Javo plockar också med sig boll mycket mer i andra första, som att han bara tänker försvarsposition i princip. Ja, men som jag sa, han upplevde ju själv att han kom inte upp i spelet överhuvudtaget. Vi hade en känsla av att vi släppte ifrån oss bollen ganska tidigt. Och det var en trend av, i hela dagens första halvlek. Man får varje som spelar på kanten, så blir det en viss frustration om man får spela väldigt nära i ett straffområde under så många minuter av första halvlek. Han var frustrerad. Sen kom han in och fick den, för det som var till vi satt honom där, och att han är en bra duellspelare, kan komma ut i situationen med bollen. Och det är ligan så snabbt. Man gjorde ett jävla bra jobb för svart väldigt mycket. Andreas, det känns som en sån här omvänd Gävlematch på något sätt, när ni lyckades med slutforceringen och när Malmö tappade poäng och nu blev det tvärtom på något sätt. Har man någon koll på den här storbildsskärmen och ser hur det går den matchen? Ja, det är inte alltid för det är inte så att hjälpa koll, men idag hade jag hyfsat koll. Jag vet att Örebro är väldigt bra, och jag vet vad dina gick ut på den här, så att, lite koll att Malmö var illa ute ett tag, så att så är det. Det är klart att då vill vi. Spelarna vet om också, då vill man ännu mer vinna och sen köra. Men, så att, jag hoppas att AIK och Djurgården blir lite bättre i det nästa år.